Smart Teamworks har integrerad whiteboard. Whiteboarden har en mängd funktioner. Men skärmen i sig levereras med fyra stycken pennor med fyra olika färger, vilket möjliggör att fyra personer kan rita och skriva samtidigt på skärmen. Om jag skriver någonting på skärmen så har jag valmöjligheten att antingen använda det fysiska suddgummet eller baksidan på min hand.